nytt regeringsvideo. Idag ska det utlottas inför playoff. Och vilka Sverige och de andra vilka får mötas i playoff i fotboll, inför fotbolls, vilka som kommer till VM. Det ska bli spännande. Blir det Portugal? Blir det, eller blir det helt annat? Idag får vi veta. Det blir Sverige mot Sverige. Så att vi får tycker vi där igång. Se, titta vilka de möter. Eller hur? Yes. Barn springande. Yay. Fotboll, FIFA till. Första pot 1. Portugal, Skottland, Italien, Ryssland. Ja. Mm. Vilket... Så det är baserat på alla de länderna. Skottland. ABC. ABC, ja. Och det där. Och de... Ja, vi ser. Nästa. Jag tror inte det är Sverige. Vad tror du? Jag har ingen aning. Jag tror inte heller. Nej. Wales. Wales. Stor sannolikhet för Sverige att stöta på tufft motstånd. Hoppas inte Italien. Eller France. Eller Portugal. De blir ju två stora... Två stora land. Ja, men jag vet inte. Så att... Sverige nu? Nej, det var inte. Ryssland. Okej, det passerar så, okej. Ja, det så helst skulle det vara ryss... Så helst skulle vi Sverige eller behöva Ryssland heller. Ja. I fall vi... Det är bara för så att de, någon av de två lagen som vinner, vi kommer ju ändå mötas i... Men det är nu som det gäller Ryssland för att de... Sverige hoppas vi dit. Sverige får... Du får vara Sverige. Ja. Sverige. Hoppas det. Yes! Så Portugal och Italien blir väldigt, väldigt jämnt där. Ja. Nu vet inte hur Sverige kommer möta... Nu kommer inte Sverige att möta Ryssland troligtvis, om de slår de andra såklart. Ja, så det vi inte vet vilka det är heller. Nej. Men Ryssland har slått Sverige, har inte haft några problem med så. Troligtvis. Italien. Det är ett intressant sätt hur man lottning på det här faktiskt. Ja. För Sverige möter något. Så vi kanske får möta det Ryssland eller andra laget om vi, om vi kommer till... Men Ryssland är inte så farligt som Portugal i Italien. Nej, det är där man försöker undvika. Var det i Portugal, det var i... I alla fall i pot 1, så vet inte vad pot 2 innan den lagde ändå där. Nej, vi vet inte vilka det är heller. Så vi vet vilka, vi kanske går ännu större. Jag tror Italien kommer gå riktigt tufft. Ja, men Sverige kommer inte möta... Vi säger 18. Men ja, alltså Sverige kommer inte möta dem i just det här playoff, så att det är skönt så. No, vi kan... Och inte heller Portugal, men det var de två länderna som Sverige vill helst undvika att tävla. No. Resten som är playoff behöver. I alla fall i part 1. Part ja, okay. Så vet jag inte part 2, vilka det är. Det är nu som vi får se. Part 2? Ja, vi får se vilka de här, vilka de här som är Sverige kommer troligen att möta i part 2. Mm. Ingen aning. Vilka... Det här blir intressant. Eller ja, först är det Pat. Ja, jag skulle. Vilka möter Skottland? Ja. Skottland möter. Så du öppnar sig. De möter Ukraina. Ja, det är bra. Mm. Slipper vi Ukraina. Ja. Och Wales möter... Polen, hoppas. Österrike. Mm. Och minst Ukraina borta. Mm. Jag vet inte hur det är med Polen och Turkiet är ganska också lite... Ja, så att... jag tror vi hade dem i EM i Tjeckien. Det vet jag inte. Vi får se. Ryssland kommer möta Sven. Ja. Om det är Turkiet... Eller ja, nej, helst inte. Tjeckien eller Makedonien.
tror att det står... Hoppas det står... Polen, ja. Polen. Intressant. Fast Polen har inte varit så svårt för sig. Jag vet inte, jag hänger om... Vi får se, de kommer fram tydligen att möta Ryssland i Polen där. Om Sverige vinner såklart sitt. Mm. Nu får vi se vilka Sverige möter, för om det är Turkiet då skulle jag tycka lite synd. Men jag tror det är Tjeckien eller Makedonien. Mm. Vi kan möta dem här då. Svårt att öppna. Såklart som också Sverige. Tjeckien. Ja. Ja, hur har Sverige och Tjeckien varit? De har mött dem i semi- eller kvartsfinalen i EU. Mm. När vi kom dit. Okay. Och vannade dem. Ja, så tror ni... Det var... Schweiz. Okej, okay, så troligtvis... Det ser bra ut för Sverige. Ja. Vi kan möta alltså, Ryssland, Antipolen eller Tjeckien. Ja. Ryssland, Polen i finalen om vi slår Tjeckien. Ja. Så nu blir Italien möter... Ja, men jag tror Sverige kommer möta Ryssland. Om det är så Sverige mot Tjeckien, helt eller? Jag tror att de möter Ryssland nu. Utifrån vad jag vet, utifrån vad jag tror. Nu vet inte hur bra de är. Nej, jag har ingen aning. Men vi gissar så är det Ryssland som möter Sverige. Ja. Makedonien, okej. Okay. Så Portugal kommer att möta Turkiet, det är intressant. Men åtminstone Italien och Portugal är mot varandra så, så någon av dem måste ut. Ja, så att jag tror att Italien kommer gå det riktigt tufft. Mm. För att de kommer nog vara revanschsugna. Jo, det är säkert. Men Sverige har chans att vinna. Ja. Det ser ut som det, så vi är inte rätt dumt. Ja, för det är hemma match. Ja, just det. Ja. Mot Switch. Mm. Sen vet jag inte, i finalen vet jag inte om de är fortfarande eller hur. Nej, jag vet inte. Men det får vi se då också. Men just nu vet de Tjeckien och Degan. Det... 24 mars. Ja, haha. Start. Lite snart. Det är om 4 månader. Ja, där ser du Marcus. Ja. Är du nöjd med vilka som är möter? Ja, det tycker jag. Eller tycker du de skulle vara med Ukraina, Skottland, Varus eller Stort? Nej, jag tror det här är bra tur. Mm. Du är nöjd. Du skulle inte de ville vara på DLC eller av del A. Det var bäst ben utifrån du ser. Nej, jag tror för jag tror Ukraina och kan bli riktigt infallet. Ja, det kan det. Och sen Italien och Portugal. Så det jag tycker det är bra. Så Sverige har chans att komma. Ja. Ja, men det finns en annan för de här BC där. För det... Varför har... Ja. Det är det jag tänker efter. Vad är de till för? Nu förstod jag inte på engelska när de pratade hur de skulle göra med lottningarna. Ja, det här baserar på hemma eller borta. Jaha. Den där bollen. Mm, får se om. Vilka är det som har hemmalag här? Tror du Sverige har det tillsammans med Tjeckien? Alltså, jag hoppas Sverige har. Jag ser ett alltså. Nej, ett, tre. Va? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ryssland eller Polen som kommer spela på hemmaplan. Ja, i finalen. Så Sverige kommer att... Jaha, finalen. Ja, okay. Sverige är hemma i semi. Så i finalen, då är de borta. Okay, mot Ryssland eller Polen. Ja, jag fattar fortfarande. Men... Ja, det finns det igen också. Okay. Ja, i... När man är 24 när de möter Switch. Mm. Sen när man möter Ryssland i Polen, om vi vinner Schweiz. Ja, vill ni se oss kolla Friends Arena så vi tummer upp. Nää. Det är som det Friends Arena. Varför inte? Portugal eller Turkiet ska vara hemma i finalen. Mm. Så Sverige kommer borta lag då när de möter sig i final 4 eller 3. Jag förstår fortfarande inte. Ja, på mellan i part B. Då är Sverige i semi, i semifinalen, när Sverige möter Schweiz, då är de hemma. Okay. Och sen i finalen, när de möter Ryssland eller Polen, ja, då är borta. Sverige borta. Okay. Det är där man bara för att rösta fram det. Så. Där är så, ja, det ser man. Borta, hemma i finalen. Hemma, borta i Sverige. Och... Men hur du baserar på att Tjeckien ska vara borta? För nu är du borta målet till den. Så är det Tjeckien. Ja, det är i finalen som vi visar nu. För att i semin när Sverige möter, då hade han redan bestämt. Hej, hej, okay. I för finalen. Nu ska Jan Andersson prata, bara om andra. Det är resten av det här. Ja,
Såg du vad han sa? Nej. Han sa att ja, det här kommer vara ett tufft spel och vi har klarat tidigare playoff alltså. Jag har kommit vidare så här, men det kommer vara ett tufft spel. Mm. Jag vet inte om man säger så, för att kommer det vara tufft så. Ja, okay. Kanske, det kanske inte lika tufft som Ukraina eller... Nej, det är ett tufft spel, men ja. Inte som... Men det är att de försöker ju så att det... Ja, så att tufft så att... Ja, sen visar de allt på plan. Precis, ja. Så att det... Mm. Ja. Men annars är det så bra. Ja, vi har nu sett princip det som vi skulle, så att ja. Nu kollar in lite mer så att... Nej. Ja, vi vet nu vad Sverige möter Tjeckien och de i Friends Arena. Mm. I... heter det? Mot Schweiz. Mot Schweiz, i Friends Arena. Ja. Vilken klocktid och allt det där, eller datum exakt? Nej, vet jag inte. Vet vi inte, men det får vi se då så att... Mm. Nej, men är du nöjd med resultatet? Ja, det tycker jag. Tror du att... Nej, det ser vi. Jag har mig spelare också. Ser vi. Nej, men om det ser positivt så. De möter i alla fall inte... Italien eller Portugal. Portugal, ja, precis. Och Ukraina också. Det är bara, jag kan tänka mig, om jag fick gissa vilka, om Sverige vinner vinner Tjeckien. Ja. Du tror att de kommer möta Tryssland, det var det som jag sa från början. Ja. Så jag vet inte vad du tror. Jo, jag tror också. Du tror också, ja. Ja. Tror du att Sverige har chans att vinna mot Ryssland? Hur har Sverige haft mot Ryssland tidigare? Jag vet inte. Jag tror att... Det var 6 år sedan. Jag minns inte att... Jag vet inte. Mm-hmm. Nej, men jag tror att vi kan vinna. Vi har ju vunnit för Grekland. Vi har vunnit i Italien, vi har vunnit över Portugal, Holland hade gjort. Så vi står ju högt i rankningen. Ja. Så att kör de som de har varit kört förut så kan tas den där till VM. Ja. Ja, tyvärr så kommer ni inte se oss kolla och reagera på video på fotboll på länge fall. Nej. Så vi inte ska göra tillåtning, nej. Eller en vänskapsmatch eller då. Jag vet inte hur det funkar. Jag tror inte att de får göra det så. Eller? Mm. Alltså med andra länder. Ja, får ju omkringensmatch. Men jag får inte med. Jag får inte i år i alla fall. Nej. Det får vi se då så. Att, men, om inte damlag kör. Nej. Det finns ingen damlag ser vi. Så att... Nej, i alla fall herrarna. Så att det kommer för en arena i alla fall. Ja. Det var säkert. Mot Switch. Ja. Mot Switch, ja. I Sveriges arena. Sen mot i finalen. Då är det borta. Ja. Om ni vill se oss kolla på Tjeckien och Sverige i Friends Arena, se tummen upp. Mm. Eller vi kommer troligen göra det oavsett vad. Ropa den här herren, säger vi. Och den här herren. Jag kommer väga, säger vi. Så, vi kan ju ses då. Så att... Det gör vi. Ja, vi kommer troligen... när vi är där kommer vi bara filma troligen som en vlogg. Där, om det skulle vara så att vi är i Friends Arena. Vi kommer inte filma hela... det beror på i och för sig. Kanske, vi kommer bara turen klippa där den hände. Så att, utifrån vilket sittplats vi sitter såklart. Mm. Sen vet jag inte vad är reglerna när man är där, att man får ta med kameran. Jag tror inte det. Ingen aning. Men mobil får man inte med troligen, annars ska man göra jobbet. Mm. Jag vet att de får absolut inte ta med någon... Eller så... Jo, i, alltså typ bandage som står i Sverige eller jord får man. Hur stor du kan hela sig. Det är... Men man får inte ta med något annat än sitt lands flagga. Till exempel, du kan inte skriva Sverige suger! Nej. Du sa. Nej. Så, nej, men vi tror att vi ses för då, kanske. Ja. Så att, är du så glad. Och vi kommer troligen också ha med, förhoppningsvis, med våran tredje bandmedlem då också. Mm. Så vi får se. Ja. Ja. Vi ses och hoppas på det bästa på Sverige då. Hej! Hej! Sverige förlorar.